Jag heter Phil. Jag är 27 år gammal och kommer från Brasilien. Om du hör mig prata idag tänker du kanske: den här killen talar flytande svenska. Men för 5 månader sedan kunde jag inte föra ett enda samtal. Inte ens ett enkelt "Hur mår du?" fick jag fram utan nervositet. Jag stammade, jag tvekade, jag upprepade orden 100 gånger i huvudet. Jag var frustrerad, arg och ärligt talat också skamsen. För jag visste, svenska var nyckeln till mitt drömliv. Men just den nyckeln saknades. Det du hör nu är min berättelse och samtidigt också din. För jag vet hur det känns att sitta fast. Man pluggar glosor i timmar, man lägger pengar på dyra kurser, man lovar sig själv om och om igen att den här gången ska det fungera, och ändå känns allt likadant. Känslan: jag kommer aldrig tala flytande. Om du känner igen dig, stanna kvar till slutet. För jag lovar dig, efter min berättelse kommer du inte bara förstå hur jag lärde mig svenska på 5 månader. Du kommer veta hur du själv kan lyckas. Min resa började inte med motivation. Den började med ett smärtsamt ögonblick som vände upp och ner på mitt liv. Så länge jag kan minnas ville jag jobba på ett internationellt företag. Slå igenom som mjukvaruutvecklare. Jag var bra på mitt område, hade investerat år av arbete och var stolt över mina projekt. Så kom äntligen ett mejl. Grattis Phil! Du är kallad till intervju. Jag kunde knappt tro det. Jag föreställde mig redan allt. En modern arbetsplats, en bra lön, ett team av internationella kollegor. Men på intervjudagen förändrades allt. Ett Zoom-samtal. 3 ansikten. 3 modersmålstalare på svenska. De log vänligt och frågade: Phil, berätta lite om din erfarenhet. Men jag kunde inte svara. Jag visste allt, jag hade erfarenhet. Men det som kom ut var: jag är mjukvara, projekt, bra. Tystnad. Sekunder som kändes som timmar. Ännu en fråga, ännu ett försök. Ingenting. Sedan det där artiga leendet: tack för din tid. Jag visste direkt, jag misslyckades inte på grund av mitt yrkeskunnande. Jag misslyckades för att jag inte kunde prata svenska. Efter samtalet satt jag bara där. Mina händer skakade, magen knöt sig. Jag kände mig värdelös. I det ögonblicket förstod jag. Svenska är en nyckel. Och jag hade inte den nyckeln. Den natten kunde jag inte sova. Jag spelade upp samtalet i huvudet om och om igen. Varje stammande ord, varje paus, varje leende från intervjuarna brände sig fast. Jag var arg. På mig själv. På den förlorade tiden. På åren då jag hade intalat mig själv. Svenska är inte viktigt. Men nu var sanningen klar. Utan svenska var jag osynlig.
Samma natt fattade jag ett beslut. Inga fler ursäkter, inget mer uppskjutande. Jag skulle lära mig svenska. Inte någon gång, inte långsamt och halvhjärtat, utan snabbt, intensivt och kompromisslöst. Men jag fick inte göra samma misstag som tidigare. Jag hade redan gått kurser, lärt ordlistor, pluggat grammatik. Ändå misslyckades jag. Så jag frågade mig själv. Kanske är problemet inte jag. Kanske är problemet systemet. Och just där började min nystart. Jag letade inte efter ännu en app eller ännu en kurs. Jag letade efter ett system som fungerar i verkligheten. De första 15 dagarna var avgörande. Hade jag gett upp där, hade allt varit förlorat. För de flesta gör samma misstag i början. De tror att de måste lära sig fler ord för att kunna prata. Jag tänkte likadant. Jag var övertygad. Om jag lär mig 1000 ord blir jag flytande. Men sanningen var, jag kunde redan hundratals. Jag kunde bara inte använda dem. Så jag gjorde något helt annat. Jag skrev min överlevnadslista. 50 meningar som jag verkligen behövde i vardagen. Inga onödiga ord. Ingen grammatikdrill. Bara grunder som kan du upprepa det? Eller jag skulle vilja ha en kaffe. Varje morgon läste jag listan högt. Inte en gång. Inte 2 gånger. 10 gånger. I början snubblade jag. Allt lät svårt. Men efter 5 dagar flöt meningarna plötsligt automatiskt. Sedan började jag prata med mig själv. Det låter konstigt, men det var mitt hemliga klassrum. Ingen lyssnade. Ingen skrattade. I duschen sa jag duschar. Vattnet är varmt. Vid frukosten mumlade jag gör ägg. Jag gillar ägg. De är lätta att laga. Och plötsligt märkte jag, mitt huvud började tänka på svenska. Det var det första riktiga genombrottet i min vardag. Sedan kom imitationen. Varje dag tog jag 5 meningar från filmer eller serier. Jag läste dem inte bara, jag kopierade dem exakt. Hastighet, känsla, betoning. Som om jag själv var skådespelaren. I början kändes det märkligt. Nästan som teater. Men efter några dagar lät jag annorlunda. Det var som om min röst hade fått en ny kostym, mer naturlig och flytande. Efter 15 dagar var jag långt ifrån flytande. Men en avgörande skillnad fanns där. Jag behövde inte längre översätta varje ord. Korta meningar kom av sig själva. För första gången kände jag, det fungerar. Men om jag verkligen ville föra samtal måste jag vidare. Min hjärna var fortfarande för långsam. Jag kände orden, men kunde inte snabbt sätta ihop dem. Så fort en svensk pratade tappade jag bort mig. Därför utvecklade jag fråga-svar-metoden. Varje dag ställde jag enkla frågor till mig själv och jag tvingade mig att svara direkt. Ingen översättning, inget långsamt tänkande.
Bara spontana reaktioner, mening för mening. Exempel. Fråga: vad gjorde du idag? Svar 1. Jag jobbade. Svar 2. Jag jobbade med mitt projekt. Svar 3. Jag jobbade 3 timmar och sedan drack jag kaffe. Varje gång blev svaret längre, mer naturligt. Efter några veckor märkte jag. Mitt huvud reagerade i realtid. Det var ett enormt steg. Jag började verkligen tänka istället för att översätta. Men mitt uttal var fortfarande ett problem. Så jag uppfann ekotricket. Jag lyssnade på en podcast eller film, pausade efter varje mening och upprepade direkt med samma rytm och känsla. Först lät det som en dålig kopia. Men efter en vecka förändrades min röst. Jag lät plötsligt annorlunda, mer naturlig, mer flytande, säkrare. Jag började låta som en riktig talare. Sedan kom nästa steg. Ordförråd genom berättelser. Inga tråkiga listor längre. Istället 5 nya ord om dagen, inbyggda i en liten historia. Jag läste den 10 gånger högt, tills den fastnade. Exempel. Ord, inbjudan, fest, överraskning, glädje, present. Historia. Jag fick en inbjudan till en fest. Där väntade en stor överraskning. Alla firade min födelsedag och jag blev glad för en present. Varje dag samma rutin. 30 minuter fråga-svar, 30 minuter eko, 5 nya ord i historier. Det var tufft. Men efter en månad kunde jag äntligen föra samtal utan att stirra tomt framför mig. Och ändå saknades något. För om jag ville låta riktigt naturlig behövde jag en känsla för språkets struktur. Inte grammatikregler utan riktiga meningar som svenskar använder dem. Tidigare hade jag ägnat timmar åt regler. Perfekt, imperfekt, konjunktiv. Men i samtal hjälpte det mig inte. Så jag gjorde på ett annat sätt. Jag lyssnade på meningar och frågade mig: varför just så? Exempel. En svensk sa: jag har lärt mig svenska i 5 månader. I skolan hade jag lärt. Jag är i 5 månader svenska lärande. Plötsligt förstod jag. Riktig svenska lät annorlunda, mer naturlig. Jag började skriva ner mönster och använda dem i vardagen. På kvällen skrev jag dagbok. Först enkla meningar. Jag gick till jobbet. Jag var trött. Jag åt pizza. Sedan läste jag bloggar, artiklar, böcker och tog över meningsmönster. Efter några veckor lät mina texter annorlunda. Längre meningar, flytande rytm. Utan att märka det började jag skriva som en svensk. Och sedan upptäckte jag mitt hemliga träningsredskap. Shadowing. Hörlurar på, video igång och tala samtidigt.
Inte efteråt, utan exakt parallellt. Det var brutalt svårt, men som ett språkpass på gymmet. Efter 20 minuter var jag helt slut. Men min mun blev snabbare, mitt öra skarpare, min rytm naturligare. Efter några veckor sa en vän: Phil, din svenska låter plötsligt äkta. Det var ett nyckelögonblick. Men trots alla framsteg fanns den största barriären kvar. Rädslan för riktiga samtal. Hemma gick allt bra. Men när jag stod framför en person skakade rösten. Huvudet blev tomt. Sanningen är, den största barriären när man lär sig svenska är inte grammatik. Det är rädsla. Så jag bestämde mig. Jag skulle möta min rädsla direkt. Med förberedelse och ett hopp rakt ut i det kalla vattnet. Jag skrev ner 10 standardfrågor som nästan alltid dyker upp. Hur var din dag? Vad jobbar du med? Vad gillar du att äta? Jag övade dem dagligen tills de kom automatiskt, som livlinor i samtal. Sedan klickade jag på en länk till en online-community där folk övade svenska. Hjärtat bultade, händerna var svettiga. Jag tänkte, om jag stammar nu skrattar alla. Men jag pratade ändå. De första meningarna var stapplande, fulla av fel. Men vet du vad som hände? Ingen skrattade, tvärtom. Folk nickade, ställde frågor, hjälpte mig. Jag förstod. Fel är inget bevis på dumhet. Fel är bevis på mod. Efter några veckor blev dessa samtal höjdpunkten på min dag. Jag fick vänner från Indien, Mexiko, Polen. Vi kämpade alla med svenskan och just det band oss samman. Varje samtal var ett litet träningspass, en liten seger. Och varje gång växte mitt självförtroende. Jag var inte längre Phil som misslyckades på intervjun. Jag var någon som vågade tala svenska. 5 månader efter mitt beslut kom dagen då allt ställdes på prov. Jag sökte igen till samma företag. Ännu ett Zoom-samtal. Ännu 3 ansikten på skärmen. Men den här gången kände jag ingen panik. Den första frågan kom. Phil, berätta om din erfarenhet inom mjukvaruutveckling. Den här gången log jag. Självklart, sa jag, och orden flöt. Klara, strukturerade, självsäkra. Jag var förberedd. De ställde fler frågor. Om projekt, utmaningar, min vision som utvecklare. Och varje gång hade jag ett svar. Inte perfekt, men flytande, äkta. Övertygande. Jag såg dem nicka. Skriva anteckningar. När samtalet slutade visste jag hade lyckats. Några dagar senare vibrerade min mobil. Ett mejl. Grattis Phil. Välkommen till teamet. Jag läste meningen 5 gånger. Sedan kom tårarna. Mitt drömjobb. 50 000 kronor i ingångslön.
chansen att arbeta i ett internationellt team. Allt för att jag 5 månader tidigare hade fattat ett klart beslut. Jag ringde mina föräldrar och berättade. Min mamma började genast gråta. Min pappa, som annars var fåordig, sa bara: Vi visste alltid att du skulle klara det. Och då förstod jag hade inte bara lärt mig svenska. Jag hade förändrat mitt liv. I efterhand insåg jag, min framgång byggde inte på någon hemlig metod. Det var 7 enkla principer som förändrade allt. De är inget fillhemligt. Alla kan använda dem, även du. För det första, mindset är allt. Så länge jag tänkte, jag är dålig på svenska, stod jag still. Först när jag började tänka, jag blir bättre varje dag, började allt förändras. För det andra, svenska överallt. Jag ställde om mobilen till svenska. Jag lyssnade på musik, poddar, tittade på filmer. Varje dag lite input. Snart kändes svenskan som luften jag andades. Helt naturlig. För det tredje, prata utan rädsla. Tidigare skämdes jag för fel. Idag vet jag, fel är träning. Ingen skrattar åt dig. Tvärtom, människor respekterar modet att tala ett nytt språk. För det fjärde, eko och shadowing. Jag kopierade modersmålstalare mening för mening. Deras röst blev min röst. Så lärde jag mig inte bara ord, utan ljudet och rytmen i svenskan. För det femte, ord i berättelser. Gloslistor glömde jag direkt. Men små berättelser med 5 nya ord om dagen fastnade. För hjärnan lagrar bilder och samband. Inte lösa siffror. För det sjätte, grammatik vid sidan av. Inga timmar med böcker längre. Jag observerade mönster i riktiga meningar. Jag har lärt mig svenska i 5 månader istället för konstlade skolstrukturer. Så lät jag plötsligt mycket naturligare. För det sjunde, konsekvens slår perfektion. Inte 2 timmar i sträck, men lite varje dag, även 10 minuter räckte. Huvudsaken var att jag aldrig tappade tråden. Kontinuitet var nyckeln till verkliga framsteg. Det är mina 7 principer. Men glöm inte en sak. Det handlar inte om den perfekta planen. Det handlar om att hålla fast. Särskilt de dagar du inte har lust. För sanningen är, disciplin gör bara ont en kort stund. Ånger varar för evigt. Jag ångrar inte att jag började. Jag ångrar bara att jag väntade så länge. Och nu säger jag en sak till dig. Om jag kunde, kan du också. Jag var inte särskilt begåvad. Jag var inte rik. Jag hade aldrig bott i Sverige. Allt jag hade var ett klart mål och beslutet att börja. Kanske känner du dig nu precis som jag gjorde då. Fast, frustrerad, osäker. Men just där börjar varje verklig förändring. Med ett steg. Med en mening. Med mod istället för ursäkter.
Det handlar inte om att tala perfekt svenska imorgon. Det handlar om att börja idag. Med små steg. Med fel. Med mod. Ditt framtida jag kommer tacka dig för varje försök. Föreställ dig hur ditt liv kan se ut om 6 månader. Ett första samtal utan rädsla. En lyckad jobbintervju. Stunder där du inte bara visar dina kunskaper utan din röst. Det är möjligt för dig. Just nu. Så sluta hitta ursäkter. Tala. Lyssna. Skriv. Läs. Varje dag, även om det bara är 5 minuter. Din framtid avgörs av de minuterna. Och om min berättelse inspirerade dig, stanna kvar. Tillsammans går vi den här vägen, steg för steg. Din resa mot ett flytande språk börjar här. Låt oss starta. Number